Vad heter den och vart är den ifrån? Jag heter Jaisers Vedlund. Jag är från Dängeri. Värmland. Värmland. Forshaga. Yes. Gunnar Karlsson Forshaga. Gunnar Karlsson Forshaga. Ja. Ska ni åka hem nu då? Ja, nu är vi på väg hemåt. Har ni inte semester? Nej. Inte jag då i alla fall.